Marcus, det finns många sätt att fira en lördag på. Det här var definitivt ett av de bättre. Hur sammanfattar du den här matchen? Nej, det var en jättekul match att spela. Mycket folk, bra drag på läktaren och att vi kunde vinna här idag, det känns väldigt bra. Över 8000 på läktarna och de lät sig höras redan från start. Ja, gud ja, det var gåshud när man åkte ut i introt och såg White Lions tifo där. Men sen i hela matchen, det var otroligt kul att få känna deras stöd i ryggen. Det hjälpte idag. Om vi pratar om själva matchen, hur tycker du att den var? Bra. Bra från vår sida. Jag tycker boxplay var otroligt bra. Jag tror inte de hade något skott på mål och jag tycker att vi var starka och aggressiva och stressade dem. Så det var en bra match. För egen del då, säsongens första nolla, måste kännas rätt skönt. Ja, nej, men det är skönt att hålla nolla, men det viktigaste var de här tre poängen och det känns otroligt bra. Två raka segrar nu den här veckan. Vad betyder det för självförtroendet? Nej, jättemycket. Jag tycker att vi spelade en bra match uppe i Sundsvall också. Så jag tycker att det var en bra vecka för oss och laget. Nu blir det vila några dagar, sen är det på igen. Brynäs står för motståndet även i nästa match då på torsdag. Ja, nej, men det är som du säger, ta ledigt imorgon och sen förbereder vi oss på två matcher nästa vecka och ja, men bygger vidare på det här.